va? Nu är du fan snabbt, va? Typ ibland. Fan vad det buggar den här skiten. Det är du som att han blir slagen hela tiden. Buggkjuttan, lite ord. Va? Axel kämpa. Vad var där, Brixman? Ja, du såg allt på dem. Vad jävlar vad lagga. Skjutan hela tiden. Och den släpper såg du det! Ja. Jävlar vilken släpp alltså! Och jävlar! Ja, ja va? Vad var det där för något liksom? Och herrejävlar vilken släpp alltså! Herrejävlar! Från ingenstans alltså. Han bara springer till dem allting alltså. Jävlar! Han dör också. Det skulle vara så pinsamt. Jäklar vad han snappar. Oj, ja, herregud alltså, jävlar! Spelar ni in det? Ja, jag är riktigt jävlar. Åh, jävlar. Jag visste att jag skulle komma där. Ja, typ. Jävlar, det är du siktar han rakt mot dig eller? Ja, det är bara ser de inte, de bara skjuter alltihop. Alltså hur fan kan det här vara kul? Han failar till och med. Han är så jävla kassad. Han är level 45 också, herregud. Vad mycket också. Hello. Det är hela tiden. Den här videon är för skitintressant. Ja, jag rekordar. Vad heter det? Det är vismäcka som snäpp. Varför slår du till hela tiden? Jag brukar skjuta bakom.